Difficulties! Tänk på att öva på Anton, kolla bollen! Må på bollen! Bra! Först på boll! Bra, vinner! Lyssar ni! Springer med ryggen emot uppspelet. Vi måste kolla var bollen hamnar. Berra! Berra! Pontus får ligga framför! Berra! Berra! Närmare målet! Ja! Pontus! Ja, Pavle, ispred. Ja, det är bra då. Det är bra, Lero. Pontus, stannera dig. Kom igen. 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 Bra. Ja, men huvudet! Det är bra,
killar. Det är på direkt. Det är perfekt. Lägg ut den mot Charlie, så lyft laget. Max, var beredd. Lyft! Bra plan! Mycket bra plan! Yeah.
Rädda Berra. Helt rätt Nava. Bra Nava. Rulla boll eller? Först på boll, först på boll. Ge henne upp senare. Igen nu. Gene upp Emmy. Range loose. Ni mot mitten. Ni mot mitten, Asir. Adrian, ni mot mitten. Mitten på plan. Hjälp, hjälp på honom. Asir, eller? Hopp, då. Men ja, full på. Upp, upp då, upp då. Upp då. Någon måste ta honom. Bra, bra. Bra, Max. Killar, kom på nu. Han har fått igår de medarna. Killar. Man får inte gå de metrarna, killar. Inget hjälp, killar. Ni är med för att ta bollen. Bort med den, Charlie. Gå på boll nu. Upp, upp, upp! Pontus Anton. Den bollen kommer upp och det är järnet på. Jag vill ju göra det i min kurs.
kommer från en offside. Tacka bollen. Mitten, mitten,
Berra och Elias, håll er med central. Skydda ni varandra. Nu försvarar ni en och en hela tiden. Berra. Vi håller nu! Vi är nu! Vad sa du? Jag håller! Jo! Upp! Jo, men jag ska vara för den. Mäkila, dräst i bollen! Nej! Åh, det är den här. Ja. Han har inte gjort. Jo, han... Jag lämnar han i morse i skolan, han ser mig i kvar. Ja, jag ska göra i skolan. Ja. Håll dig! Håll dig!
Hold on.
Nu ser det. Här istället så du det man. Ja.
tillbaka och inlägg. Hej, Leo! Yes. Kolla! Inlägget! Thank you.
den för hög. Hold on.
Det är bra. Bra stoppa nu. Jag försöker skrämma spelaren genom att skrika. Va? Inte idag. Alltså, vad fan är det här? Säga något med någon större. Var tysta. Det var bara så. Att han ska ropa på bollen och du är klar. Du. Bra, Tun!
Thank you.
kontroll. Kom igen. Emma. Nej. Är det ingen fara? Orden!
Nassim, flytta ner på mitt bak med Jonte. Var den? Abbe, fram. Han ligger mitt. Jobba killa! Bort med! Utan! Bra Leo! Där är det. Bra, bra. Det är sista gången då. Oh,
kanske då. Linjen, linjen. Först är jag, ska du inte det? Bra, Nasir. Det är jag och Jimmy. Ja, det är det.
V EFK Bra, killar.